jag står inte ut så här. Alltså, jobba 8-10 timmar per dag på ett annat projekt som är längst ner i kedjan. Alltså, men Henry, sluta! Nu får du lyssna på mig igen! Sätt dig ner! Sätt dig ner på stolen! Allting är inte bara kul här i livet. Man måste jobba och arbeta för att tjäna pengar. Fattar du? Varför stod den så? Nu är det dags att du lär dig. Thank you.